namn är Daniel Svärd och jag glädjer att sitta idag med Christer Larsson, professor i kostvetenskap. Nutrition, hur vi bygger de här två kropparna. Steg för steg och tegelsten för tegelsten. Det är någonting som vi liksom, maten, den bär vi med oss redan innan vi kan prata och vi kan krypa och vi kan, från vaggan till graven. Ja, att äta mat är någonting du gör flera gånger om dagen och under hela din livstid. Så att det har stor påverkan på hur du mår. Du sa att det var, hur många ton var det? Var det? Ja, ungefär 50 ton mat som vi äter under en livstid. 50 ton mat. Mm. Och det är när man lägger upp det där då liksom. Det är frågan om det ska vara polygodis eller om det ska vara gröna blad. För att vi blir ju det vi, alltså hela kroppen här är byggd av det jag har ätit. Och cellerna förnyas. Blir det olika kroppar beroende på vad vi stoppar i dem? Ja, man tänker sig, kroppen hämtar ju energi och näringsämne för maten. Det är ju det som maten utgör som funktion. Och det påverkar ju också kroppens funktion och hur man mår och hur man kan utöva olika funktioner. Beroende på vilken energi vi hämtar ifrån vilka livsmedel. Ja. Den ideala kosten då? Hur ska den se ut liksom? Om man börjar med frukosten som jag själv inte äter. Hur ska den se ut där, frukostplattan, för att bygga topprestation, ork och liksom ett långt liv? Ja, utifrån den kunskapen vi har idag. Vi vet ju inte allt i dagsläget, det är därför forskning behövs. Men utifrån den kunskap vi har idag så är ju frukosten ett viktigt målmat. Som också ska vara starten på dagen. Det är då du vaknar. Du har haft fasta under flera timmar när du har sovit. Så du måste få i dig energi för att kunna orka med en dag med nya utmaningar. Och den energin kan du hämta från olika livsmedelskällor. Men en kombination av spannmålsprodukter, mejeriprodukter. Men jag skulle också vilja slå ett slag för grönt, alltså frukt och grönsaker, även i frukostmåltiden. Mm. Och det tänker vi inte alltid på i vår svenska kosthållning, att även i frukostmåltiden så behöver vi äta någon grönsak eller någon frukt. Det är mest mackor och fil och sådär. Mm. Och sen då, får man äta förmiddagsfika eller? Det får man inte i din värld. Det beror på vad man menar med fika, men det är ju bra att få i sig någonting där mellan frukost och lunch. Man säger ju att ungefär mellan 3-4 timmar så bör man få något tillskott av energi till kroppen. Och förmiddagsfika kan ju bestå av en frukt exempelvis, eller en skorpa, eller smörgås, eller något annat. Men gärna något grönt med också, så att säga, så att man ändå får i sig grönt regelbundet till alla måltider. För det är det som är vår stora utmaning i Sverige, i svenska kosthållningen. Hur ligger det liksom till så där? Alltså, ligger vi, kött kan jag tänka mig, det är inget underskott på att vi äter för lite kött. Nej. Och liksom socker lär inte heller vara underskott. Hur ligger de här staplarna, vad är det vi käkar för lite av? Vad är det vi käkar för mycket av? Ja, det jag skulle säga, som egentligen alla åldersgrupper har den största utmaningen, det är just grönsakskonsumtionen. Frukt är vi lite bättre på att få i oss. Men just grönsaker äter vi nästan bara hälften av det som är rekommenderat. Och man rekommenderar att vuxna äter ungefär, eller bör äta 500 gram per dag. Och barn under 10 år bör äta ungefär 400 gram per dag. Men vi får i oss ungefär hälften av det. Och det är ju, hälften? Ja, och det är inte tillräckligt på så sätt att vi behöver både goda och näringsriktiga frukt och grönsaker. För de ger oss både bra med energi, men de också väldigt energi och näringstäta. Alltså mycket mer vitaminer och mineraler i sig. Det är ganska oerhört. Så vi äter bara hälften av det vi behöver av grönt. Och det som, om man tänker på alla de olika dieterna som vi kanske kan prata mer om sen. Det enda de verkar ha gemensamt, den röda tråden, det är just att vi ska äta mer grönsaker. Ja, då är det ju positivt om det budskapet kommer fram. Det är liksom en enad front där. Mm. Frukt är väl lite mer, men just grönsaker, det är liksom alla skjuter fram grönsaker som det viktigaste. Mm. Och det är väl det vi också har ätit tillbaka i naturen sen urminnes tider. Mm. Och sen kommer vi till lunchen då. Hur ser den ut i drömvärlden för att bygga även där då ett stort inslag av grönt. Att den basen är grönsaker. Och jag skulle gärna vilja att man tänker utifrån grönsaker när man gör måltiden. Det gör vi ju inte alltid i dagens läge, utan ofta tänker vi från om det ska vara kött eller fisk, inte vilken grönsak det ska vara. Men, och kött och fisk kan man också ha, men som komplement då till grönsakerna. Mm. Så att en bra lunch kan ju bestå av mycket grönsaker med en komplement av någon spannmålsprodukt eller
potatis, pasta eller ris. Och sen så ungefär en fjärdedel som är då antingen från fisk, skaldjur eller kött. Mm. Och sen kommer man då till eftermiddagen. Hur ska man, får man ta en liten snack där också? Eftermiddagsfika. Ja, det får man absolut göra. Och oftast kanske man får en liten dipp där på eftermiddagen, att man blir lite trött och så. Det är ganska lätt hänt att man då kanske tar något sockerrikt istället för att förhindra den där dippen. Men frukt kan ju också innehålla mycket socker, men då naturligt förekommande socker istället för tillsatt. Mm. Och middagen på kvällen, höjdpunkten på dagen. Ja. Här i Skåne säger man att de äter middag på lunchen. Ja. Med middag, liksom kvällsmålet. Ja, men precis. Ja. Hur ska det se ut? Ja, förhoppningsvis är ju det en stund som man kan samlas tillsammans i familjen och äta någonting. Och prata om vad man har gjort under dagen. Eller har varit på väg på sina olika upptåg. Och att man kan samlas kring något gott, men också hälsosamt. Lite olika beroende på om man vill ha ett lagat varmt mat. Det är ju oftast det man kanske tänker på när man säger middag. Mm. Men det behöver inte nödvändigtvis vara det. Är det så att man inte hinner laga den maten, så kan det också vara någon kall rätt. Men gärna här också då ett inslag av grönsaker. Mm. Så att man får i det även den måltiden. Mm. Att man utgår ifrån det. På liknande sätt som för lunchmåltiden. Mm. Och en njutning är sen slut liksom? Eller vad händer på kvällen? Det beror på hur länge man stannar uppe på kvällen och vad man också har för preferenser, vad man tycker om. Och nu är det ju så att man behöver inte göra samma sak varje dag under hela veckan, utan någon gång i veckan kanske man vill unna sig någon guldkant och ta något av det söta. Men om det blir 7 dagar i veckan så blir det oftast kanske för mycket av de livsmedlen som är energirika men inte så näringstäta. Om man nu ska göra det riktigt länge, om man ska leva till att bli 100 år. Mm. Hur ser det ut i din värld? Vad säger den empiriska forskningen? Vad ska man äta? Hur ska man äta det? Över en livstid. Ja, det är ju många saker som påverkar om man blir 100 år eller inte. Men om man utgår från maten så kan ju den påverka absolut om man får hälsan i behållning eller inte. Och då tänker jag på en kosthållning som är att man sprider ut energin över dagens olika måltider. Att man har ett inslag av frukt och grönsaker som är bra för hälsan. Är man blandkostare så äter man också någonting då från mejeriprodukter eller kött, fisk eller skaldjur. Men man kan också äta vegetariskt helt, det vill säga hämta sina energi- och näringsämnen från vegetabiliska livsmedel också, som är väldigt hälsosamt. Mm. Och ett lite mindre inslag än vad vi har i dagens läge av just sockerrika produkter. Som oftast är energitäta men inte så näringstäta. Och när man lyssnar på vissa dieter, då säger man att kolhydraterna är liksom en del av sockerdieten också. Därför att den omvandlas till socker i kroppen. Hur ser du på det? Ja, alla kolhydrater, oavsett om det är stärkelse eller om det är rent socker, så bryter kroppen sig ner till glukos som är en monosaccharid. Så att det är ju den minsta beståndsdelen av kolhydrater. Så det blir ju ett substrat som kroppen kan utnyttja som energikälla. Mm. Och hjärnan framförallt använder ju glukos som energikälla, så att vi behöver ju ha glukoset, men vi behöver inte ha det i form av socker som så, utan vi kan mycket väl, kroppen har ju en fantastisk förmåga att omvandla stärkelse till glukosmolekyler. Ja. Och vad är det man inte ska äta då för att liksom motverka att dra på sig sådana här diabetes och cancer och saker längs vägen som kanske hämmar det här 100-årsstrecket, man inte når mål på maratonloppet? Ja, alltså de sjukdomar du nämner, de påverkas ju både av vilken genetisk uppsättning man har och risk för det. Men det påverkar ju också av då levnadsfaktorer, där matvanor är en av dem. Och matvanor är ju egentligen den levnadsfaktorn som kanske i största grad påverkar just utfall av vissa sjukdomar, när det gäller kärlsjukdom i alla fall. Och är det ju viktigt att få en långsiktighet i de matvanorna. Det räcker inte att man äter hälsosamt en vecka eller varje torsdag, utan det gäller att äta regelbundet hälsosamt under hela livstiden för att man ska få de hälsomässiga effekter. Mm. Och vet vi idag, cancer till exempel, det finns ju olika studier, man säger rött kött, charkprodukter, orsakar cancer.
säger en del studier. Vad ser du liksom? Vilka livsmedel man ska undvika, vilka tillagningssätt man ska undvika för att inte dra på sig de här sjukdomarna? Ja, alltså tillagningssätten, det är ju då att man inte har för mycket mättat fett i matlagningen exempelvis, utan använder mer fler och mättade fettsyror. Men också proportionerna, det är väl det som är det viktigaste, frekvens och proportioner av livsmedel när det gäller kött. Och i dagens läge tittar vi på vuxnas matvanor så äter vi en väldigt stor andel kött och mer än vad vi egentligen behöver för att täcka proteinbehov och de behov vi har. Så här skulle vi mycket väl kunna minska på den andelen, men till förmån av frukt och grönsaker istället. Mm. Och vad tror du liksom de framtida möjligheterna? För det är mycket som disruptive i USA, allting ställs på ända i näringslivet, även forskningen delvis med AI och sådär. Maten, den verkar vara en rolig återgång till det förgångna. Det blir trendigt liksom att odla sina egna grönsaksland och man bor på landet, man ska ha självhushåll och det ges kurser i ena och det tredje. Hur ser framtiden ut där? Vi verkar bli mer medvetna nu i alla fall. Sen är det en annan sak om att medvetenhet leder till handling, men hur ser framtiden ut tror du? Jag hoppas att det ändå kommer vara en hög medvetenhet även framtiden och att kunskapsnivån i befolkningen höjs när det gäller vetenskapligt baserad kunskap som vi har i dagens läge om matvanor och hälsa. Idag är det ganska mycket alternativ fakta som florerar eller personligt tyckande som florerar också. Och det är inte lätt för gemene man att sortera den här djungeln av kunskap och budskap och personliga tyckande. Så jag tycker det är viktigt att man lär sig att särskilja på vad är det en individs egen inställning eller personliga tyckande och vad är det sånt som finns vetenskapliga studier som stödjer. Och du har också jobbat på Livsmedelsverket. Ja, under en period så jobbade jag med nationell undersökning om barns matvanor och då var jag anställd på Livsmedelsverket under en tid. Och man kan tycka att de där råden är liksom lite tråkiga, de är liksom lite grå. Alltså, man ska ha måtta, man ska ha lite varje. Det är inte så flashiga råd liksom. Det är inga headlines på Expressen direkt. Om man har en de här extrema dieterna så är det liksom kommunikativt och lite provocerande kanske. Och så. Hur ser du på det? Liksom det... Ja, det beror på vad man är ute efter. Om man är ute efter något nytt hela tiden eller någonting som är flashigt, då är ju inte det, kanske det går inte det alltid hand med de råden som man ska ha under lång sikt som är långvariga hälsomässiga effekter. Men annars kan man ju också göra nyheter och kunskap till att bli mer attraktivt och positivt. Så det beror på hur man vill vända och vrida på det. Och idag, vilka dieter liksom runt om i världen verkar vara empiriskt bevisade då i forskningen att de ger ett hälsosammare liv i olika aspekter? Ja, medelhavskost exempelvis har ju studerats väldigt mycket och också visat då att de har positiva utfall. Det finns även studier om nordisk kost exempelvis som utgår då från nordiska näringsrekommendationer. Vissa studier finns det också om paleolitisk kost, alltså stenålderskost. Men det beror också på vad man har för syfte med kosthållningen. Om det är att bibehålla energibalans och näringsbehovet eller om det har till syfte att gå ner i vikt exempelvis. Eller om det har syfte att minska risken för vissa sjukdomar. Så det beror lite grann på vad man utgår ifrån. Men om man tittar på gemene man, alltså rekommendationer till befolkningen och det som vi rekommenderar att man äter långsiktigt för att bibehålla god hälsa, då utgår ju det från de nordiska näringsrekommendationer som vi har i dagens läge. Mm. Och du är mamma till 2 små barn. Ja. Att vara förälder, det är en utmaning liksom, för det är vi omgivna av lockelser och frestelser. Mm. iPads och socker överallt. Hur kan man ge sina barn en god matkultur som de bär vidare till sina barn och liksom facklan ges vidare? Ja, man kan dels vara en god förebild själv. Att visa att det finns... Till dess de har lagt sig. Ja, precis. Men de ser ju oftast på en själv och gör som föräldrar gör till en viss ålder. Och det gäller att passa på under den tiden man har möjlighet att ändå ge dem
en god start så att säga och påverka matvanorna, för sen så står de på egna ben och gör som de själva vill. Men oftast när de är yngre så är de väldigt nyfikna också på att prova saker. Mm. Så att som förälder då möjliggöra för dem att prova olika livsmedel, prova olika grönsaker, olika maträtter så att de blir allätare. Men också att se till att det utbud som finns hemma är bra utbud. Mm. Så det är ju ett bra knep att köpa inte hem sånt som du inte vill att de ska äta. Nej. För har du inte hemma så är risken inte Nej. Så stor att de äter det. Och det här liksom vad man tar hem i sitt hem, det är ju ofta då synonym med vad man tar in i sin kropp på sikt. Jag menar, har man en kylskåp som är fullt av kalla Coca-Cola så är det klart att man har varit ute och tränat så är det liksom, det lockar. Hur ska man stå emot eller hur ska man hantera allt det som man är omgiven av i alla butiker? För det är liksom 2 för 10 och 3 för 10. Så det är inte lätt att vi människan, vi är ju drivna av att söka efter socker och fett liksom ut i naturen. Och nu har vi fått en snabbfil där. Mm. Ja, och det som du säger också, man påverkas också av marknadsföring som är också riktad till att du ska köpa de där 2 för 10 eller vad det nu kan vara, eller stora volymer av det också. Och det som man själv ska vara nogsam med, det är ju att göra medvetna val som konsument. Att vara upplyst och kunnig i dina val. Och den kunskapen får man ju tyvärr inte alltid med sig från skolan eller från sitt eget hem, så att man lämnas ju lite grann också till att ta reda på den kunskapen själv. Men det är något som jag skulle vilja slå ett slag för ändå, att använda ändå den kunskap vi har till att förmedla och ge till våra barn och ungdomar så att de blir medvetna konsumenter framöver och kan också stå emot de här påtryckningarna som handlar om att köpa sånt som är onyttigt och istället lägga pengarna på sånt som både är gott och nyttigt. Och om man får hem till exempel så här matlådor från landet med grönt eller med vilt och sådär. Mm. Då slipper man frestelser av vad som ligger i butiksdisken så att säga. Ja, det kan ju vara ett sätt eller ett tillvägagångssätt för en att både få hem då nyttiga livsmedel som gör att man förhoppningsvis tillagar dem också. Att de inte bara ligger där utan att man lagar dem. Men också att man då inte behöver handla hem det från butikerna där man frestas av hur det marknadsförs av andra produkter som inte är lika nyttiga. Mm. Men det där är ju väldigt individuellt också. Om man, en del vill ju gå själv och handla och göra de här valen själva. Mm. Men andra kan bli hjälpta om man får en kasse hem eller en låda hem. Om man då har blivit sockerberoende, och man kanske inte ens vet om det, men man, liksom, man identifierar man är socker, hur ska man bryta de här mönstren? För en sak är liksom att ha en diet som man fortsätter med eller som man är på en god balanserad kost. Men att bryta, det är liksom det är som att avgifta sig. Hur kliver man ur? Mm. Det där är också väldigt individuellt hur man funkar som person. Men oftast kanske det är lättare att man avstår ifrån det helt än att man äter små mängder. Men en del kan prova att trappa ner. Alltså ta mindre och mindre och mindre tills man får en bra nivå av det sockerrika exempelvis. Men en del har svårt för att härbärgera sig och inte stanna vid 2 godisbitar utan det blir gärna 3, 4, 5 och sen så ännu fler. Mm. Och då kanske det är lättare att inte överhuvudtaget köpa hem det livsmedlet utan äta någonting annat istället. Mm. Det forskningen, du började ditt doktorandprojekt, du läste i Stockholm, det var bara en utbildning. Och den är 4 år idag för att bli liksom kostvetare, nutritionist. Mm. Det är ett fint ord. Mm. Och det är lite mer, du jobbar med hälsa liksom, när man är frisk så här. Och den andra linjen, det är mer med sjukdom. Att man, liksom, hur man hjälper människor som med bättre. Vad heter den andra? Barn? Ja, dietister jobbar dietister, ju mer då med de som kanske har utvecklat en sjukdom som behöver kostråd och förbättra situationen. Och du kliver vidare till, efter att ha pluggat i Stockholm, kliver vidare till Umeå. Där har vi en massa veganer. Mm. Ja, precis. På mitten av 90-talet så var det väldigt många ungdomar, framförallt i Umeå, som valde att utesluta kött från sin kost och istället äta
vegetarisk kost. Och det var mycket skriverier och även oro både bland föräldrar men även skolmåltidspersonal att de inte fick i sig tillräckligt med energi och näringsämnen som växande individer. Ja. Så det var mycket rubriker i massmedia, men det fanns inga vetenskapliga studier då som kunde egentligen veta om det var så att de åt en utesluta kost eller om de åt en bra hälsosam vegetarisk kosthållning. Mm. Så det var väl målsättningen med min doktorsavhandling att studera de hälsomässiga och näringsmässiga konsekvenserna av ungdomarnas matval. Mm. Och det du kom fram till då är att vissa brister blir det. B12, det är en. Ja, det vi kunde se var att man med hjälp av kosten inte fick i sig tillräckligt med B12. Men däremot om man då åt kostsupplement, som många av de ungdomarna gjorde som åt vegankost, så kommer man upp i de nivåerna man behöver. Men det gäller ju då att B12 är ju sånt vitamin man företrädesvis hittar i animaliska produkter. Och är man vegan och inte äter någon form av animalisk produkt så måste man ta ett kosttillskott. Men annars när det gäller andra vitaminer och mineraler så kan man mycket väl täcka de behoven med hjälp av kosten om man äter en bra kosthållning. Det man dock såg i den studien på ungdomar som jag gjorde var att man hade lite utmaning när det gällde selenhalten som är en mineral och också vitamin D-halten i kosten. Och om man äter bara till exempel fisk och skaldjur, hur är det skillnad då? Liksom? Får man i sig... Ja, om du inte är vegan då utan du är... Man kan säga lakto- och fiskvegetarian eller fiskvegetarian. Så äter du då fisk och skaldjur och då kan du få i dig både proteiner men även selen och de näringsämnena. Så då är det inte lika då har du gått lika långt som vegankosten så att säga. Eller bara B12 som är fortfarande inte... Ja, men det får du också via fisken som är animaliskt. Mm. Och den här gruppen då av ungdomar. Det var två delar där liksom. Det var en som var lite mer trendveganer och de höll inte lika bra koll på sin kosthållning och vad de behövde äta. Ja, eller vi intervjuade då en del ungdomar och såg att det fanns olika typer av veganism i det här fallet. Och det fanns de ungdomarna som valde att äta vegankost på grund av trenden, att det var många andra ungdomar. I en gymnasieskola var det var tredje elev som åt vegankost eller vegetarisk kosthållning. Och de var inte så långvariga i sin kosthållning för att de uteslöt då utan att ersätta med näringsmässigt likvärdiga vegetabiliska livsmedel. Men sen fanns det också de som var mer självständiga och hade kommit längre i sin ideologi och sin motivation att äta vegetarisk kost och engagera sig i sin kosthållning också. Och de blev mer långsiktiga kan man säga i sin kosthållning och fick också bättre näringsintag via den kosten de åt. Mm. Och i Göteborg, där du nu är professor, där har ni mixat lite så det är lite idrottsvetenskap och kost. Det är lite samman. Ja, jag jobbar då på Göteborgs universitet och institutionen för kost och idrottsvetenskap. Och det är väldigt spännande just att kombinationen mat och idrott eller fysisk aktivitet beforskas och utbildas personer i vid den här institutionen. Och just också att man kan jobba då mer hälsofrämjande. Det vill säga att man kan jobba för att förebygga ohälsa med hjälp av levnadsvanor som mat och motion. Snarare än att vänta tills det har blivit en sjukdom eller ett utfall så att man behöver vård. Mm. Och det är bättre att lägga pengarna på att förebygga sjukdomen än att lägga pengarna på att behandla det sen när det väl har utvecklats. Och billigare. Billigare också. Hur då den fysiska aktiviteten, vi har varit ute och gått ett par timmar, rört på oss liksom, så nu ska vi vara alerta. Hur bygger man ett långt och lyckligt liv med fysisk rörelse? Ja, men regelbundenhet. Det behöver inte vara så att man behöver bli elitidrottare. Men att en regelbundenhet att varje dag vara ute och röra på sig. Och man rekommenderar ungefär 60 minuter per dag av måttlig fysisk aktivitet. Hur ligger vi då till där relativt grönsakerna som vi pratade om innan? Människor är liksom... Ja, tittar man på befolkningen idag så är det ju väldigt hög andel av stillasittande. Många som har stillasittande arbeten bland annat. Men även barn och ungdomar sitter stilla mycket i skolan. Och även på fritiden så sitter man stilla väldigt mycket. Så att vi behöver ju öka vår vardagsmotion och rörelse i hela befolkningen egentligen. Mm. Och känner man då att man inte har tid att... viga 60 minuter då till fysisk aktivitet så kan man ju försöka få in det som en vardags
transport exempel, man transporterar sig till skolan eller till jobbet, så får man ett win-win på något sätt, både den här rörelsen och också att man tar sig till det mål man ska. Mm. Och förr, då var det liksom fysiskt arbete, det var liksom en klassskillnad, de hårda arbetarna, de jobbade och slet ut sina kroppar, så är ju delvis idag också. Men man ser på börsredare och sådär, det är de som tränar mest, de cyklar till jobbet och de är aktiva. Det har förskjutits, medan förr var direktörerna liksom, de rökte cigarrer och var rundslagna. Är det en medvetenhet om att de här verktygen gör liksom att man kan prestera i toppklass? Ja, jag tror ju att de som är fysiskt aktiva, de känner att de får en annan ork. Att både hantera stress, men också att man sover bättre. Man har ett annat välbefinnande om man är fysiskt aktiv. Och det gör ju också då att man kanske också vill äta mer hälsosamt. Så att det blir ett win-win på så sätt med de levnadsvanorna. Och i sin tur att man är mer hälsosamt, så blir man också piggare och mer alert och kan koncentrera sig bättre. Och man ser ju också då i att det här med utbildningsnivå också påverkar matvanor. De som har en högre utbildningsnivå äter oftast mer inslag av grönsaker i sin kosthållning, men också mer fisk och skaldjur. Mm. Och din man, han är psykolog. Mm. Det känns som att psykologi och mat, det är väldigt mycket laddat med känslor och med, man har kanske självförakt och man har, det finns olika typer av ätstörningar och så vidare. Men det är mycket ladd, man äter och så, man borde inte, så äter man ändå. Man äter för att trösta sig och man äter för att belöna sig. Vår relation till mat, den har blivit lite komplex. Ja, den är komplex, och det är ju så att varje levande människa har ju ett förhållande till mat och en relation till mat som är komplex, och vi måste hantera mathållning flera gånger om dagen också. Så att det gäller ju att få ett sunt, balanserat förhållningssätt till maten så att det inte går överstyr. Mm. Och hur ska man, om man då ska undan sig liksom försöka ersätta de här dåliga grejerna med bra saker, för det är inte så kul att ersätta dem med noll. Nej. Det blir inte speciellt njutningsrikt liv. Nej, och man ska ju unna sig guldkant i livet också. Det som är faran ändå, det är när man unnar sig guldkant 7 dagar i veckan. Och då i stora volymer också. Och då är det inte längre en guldkant, utan då är det en vardag i det hela. En vana. Så att det gäller ju att hitta det här med mängder och frekvenser på ett bra sätt av det man intar. Och sen så är det ju väldigt individuellt vad man finner är njutningsbart. Och om man då har en preferens till någonting som är onyttigt, så kan man ju ställa sig frågan, finns det något annat som man tycker är njutningsbart också, men som till råga på allt är nyttigt också? Mm. Och vad kan det vara för saker liksom? Ja, frukt är ju fantastiskt gott, tycker jag. Mm. Och ibland så har man alltid någon frukt man tycker om. Det är både färgrikt, det är olika konsistenser av det, det är olika smaker. Så man kan variera sig väldigt mycket med frukt. Även grönsaker kan man variera väldigt mycket. I mycket högre grad än till exempel kött kan man ju variera med grönsaker i måltider. Men om man nu ska unna sig någonting gott som snacks så att säga, till exempel, så kan man ju använda frukten på ett väldigt variationsrikt sätt. Men också nötter och frön. Nötter och frön. Och vi då som människor, vi har levt liksom i tusen, vi har alltid ätit. Och vi har inte haft nutritionister så länge liksom. Vad om du ser tillbaka i mänsklighetens historia, när har vi ätit som bäst liksom? Var det när vi levde i naturen helt och hållet, eller var det när jordbrukssamhället kom till människorna, eller är det idag som vi äter bäst? Men ja, man tänker sig, beroende på bäst, hur man vad man menar med det. Men jag tror ju att vi har ju en fantastisk möjlighet ändå att äta oss mätta i Sverige idag. Vi har ett utbud och ett överflöd av mat. Vi kan köpa den maten vi vill ha. Det finns en hög välfärd också, att man har råd att äta mat, och det finns mat i butikerna. Så att om man tänker på det som förr i tiden hotade befolkningen, det var ju näringsbrist eller energibrist. Och det förekommer ju även då i vissa underutvecklade länder i dagens läge. Men nu börjar man se en trend till att näringsbristen är inte lika hög, om man tittar på jordloben, som den välfärdslevnadssjukdomarna som förekommer också. Det vill säga att man överäter eller feläter. Mm. Och det är väl det som vi i Sverige i alla fall har den största utmaningen av. Att vi äter inte för lite, utan vi äter snarare för mycket.
och för felbalanserat. Att det är ett för högt intag av både sockerrika produkter men också mättat fett. Och det är på bekostnad då av mer näringsriktiga livsmedel som frukt och grönsaker. Mm. Där vi äter för lite i dagens läge. Mm. Och frukten och grönsakerna, hur kan man, liksom, kan man göra det roligare på något sätt? Så att grönsaker, vilka grönsaker ska man äta? Och kan man liksom piffa upp det på något sätt? Ja, alltså grönsaker är ju en väldigt stor grupp. Det finns många olika typer av grönsaker. Och man ska självklart inte välja grönsaker som man inte tycker om alls överhuvudtaget. Men det finns förhoppningsvis alltid någon grönsak man tycker om. Och den kan man ju behandla på olika sätt också. Man kan ha den olika former. Man kan också göra olika, om det är barn exempelvis, kan man göra roliga figurer med grönsaker på smörgåsen. Så att man kan ju faktiskt modellera med både färg och konsistens och smaker på olika sätt när det gäller grönsaker. Att om man liksom, det här att gå ner i vikt, det känns som att det är liksom jojo banta sådana saker. Det är många som tjänar pengar på att gå upp i vikt och att gå ner i vikt. Mm. Hur kan man liksom, hur kan man nå sin idealvikt? För det balanserade livet, den här tallriksmodellen, den är väl till för när man är i idealvikt? Ja, precis. Det finns olika former av tallriksmodeller. Men den ursprungliga då, den är ju för en person som är normalvikt och som har hälsan i behållning. Och som vill behålla en bra balans mellan kolhydrater, fett och protein. Men sen finns det ju tallriksmodell för idrottande som behöver lite mer energi eller mer kolhydrater. Det finns också tallriksmodell för de som vill gå ner i vikt. Det vill säga att man täcker grönsaksdelen mycket mer än den normala tallriksmodellen. Så din fråga var då... Så man kan gå ner i vikt liksom utan att behöva använda de här konstiga dieterna? Ja. Utan att spjälka sig själv att inte äta alls? Ja, det handlar ju om balans i det hela. Och det kan man ju få till utan att följa någon extrem diet, att få den där balansen. Men en del kan också uppleva att man behöver följa en viss diet. Man behöver följa den för att få lite pli på sig själv och få ändra sina vanor. Det är lättare att följa en diet, för då kommer man få sina gamla vanor än att modifiera sina gamla vanor och äta mindre mängd av vissa saker. Så att det där är ju olika verktyg, och där är det väldigt individuellt hur man funkar, hur man kommer framåt och hittar den här balansen i kosthållningen. Och om man då vill jobba, unga människor som vill kliva in i ditt fält, vad kan du ge dem för liksom tre bästa då, de som vill bli dietister? Ja, antingen dietist eller nutritionist, men man kan också jobba som kostekonom eller lärare i ämnet konsumentkunskap eller kostpedagog exempelvis. Så det finns ju många olika intressanta utbildningar där vi också behöver fler som jobbar inom det här fältet. För som sagt, det är ju någonting som berör alla individer. Och egentligen borde kunskapsnivån i befolkningen vara mycket högre för att man ska kunna ha sunda levnadsvanor. Vi har ju inte riktigt lyckats med det, och då vore det ju egentligen någonting som alla borde få redan från förskoleåldern och även i grundskolan, de här kunskaperna. Mm. Hur man äter för att bibehålla en bra hälsa under lång sikt. Mm. Och vad krävs liksom en bra, vad krävs av dig liksom för att lyckas som nutritionist? Ja, det gäller att vara nyfiken på ny kunskap, att söka efter ny kunskap, men också att våga ta olika vägar, att inte ge upp egentligen, utan försöka ändå bedriva studier som bringar ny kunskap, även fast finansieringen för sådana studier är försvinnande liten jämfört med vad kostnaden är för samhället när det väl blir en ohälsa av ohälsosamma levnadsvanor. Så att nyfikenhet, att vara envis och nyfiken på ny kunskap helt enkelt. Om man ser ett land som USA liksom, med alla de fantastiska delar som det innehåller, så lider de ju oerhört mycket nu liksom, av fetma, av diabetes, massvis av sjukdomar som borde kunna gå liksom, att inte uppstå. Om jag hade satt in dig som folkhälsominister i USA, vad hade du gjort då för att liksom rebalansera hälsan där? Oj, ja, väldigt svår fråga att svara på.
Men framförallt är det ju mängder som konsumeras. Det är ju proportionen av tallriksmängderna som är för höga i befolkningen där. Att man har helt tappat greppen vad är en normal portion. Och att det blir väldigt stort matsvinn också. Att man inte att man förkastar mat egentligen som man skulle kunna äta. Så att det på något sätt kanske... Jag skulle vilja införa en ökad medvetenhet vad som är balanserat matvanor och vad är normal portion är. Och också ta tillvara på den maten man har. Och när man då har för det är så att det krävs några saker för förändring. Det krävs vilja. Vilka delar mer krävs det? För att liksom den individen ska... För individen så krävs det motivation då, eller vilja. En motivation att ändra sina beteende. Det krävs också en kunskap att kunna veta hur ska jag göra för att förändra mina vanor. Här står jag i dagens läge. Om jag vill ta mig dit, hur ska jag gå tillväga då? Och det krävs också att man gör en beteendeförändring, att man verkligen handlar, inte bara tänker utan också agerar utifrån det. Så både inställning, motivation, kunskapen och ett förändring i beteendet krävs. Om man vill hjälpa sina anhöriga då, de som kanske lever, om man har vuxit upp i ett hem där föräldrarna inte kanske är supernyttiga, hur kan man hjälpa andra framåt? För det är lätt att mat och skam och pekpinnar, det är väldigt mycket känslor inblandat. Av skuld och av människor som blir kanske arg om man säger någonting eller sådär. Som det mixas ihop liksom, de rena fakta ihop med känslor, det blir komplext. Ja, och det är ju inte så enkelt att en sak funkar för alla heller, utan jag tror att det är viktigt att man är både ödmjuk, att det finns olika vägar att uppnå hälsosamma matvanor, men också att man är respektfull mot individer, att man har olika önskemål och preferenser. Och det är därför det är en fördel också att det finns olika vägar att gå tillväga för att äta hälsosamt. Så för att stötta människor så bör man vara både respektfull men också visa på de vägar som finns och ge verktyg för att underlätta för människor till både att höja sin medvetenhet och kunskapsnivå men också att ändra sina beteenden. Ja. Och nu då tänkte jag ska försöka sluta äta godis och chips myself, liksom att leda in på en nyttigare väg 2.0. Hur ska man långsiktigt liksom lyckas med sådana här kostförändringar? Ja, det är att ta sig ur sådana gamla vanor som man gör av slentrian eller som man bara gör för vanans skull. Om man vill ta sig ur det så gäller det att hitta en annan vana, att ersätta den så att det inte bara blir tomrum där. För att du behöver ju ändå få i dig mat regelbundet. Och om du då har fått en vana att det där blir lite onyttigt varje kväll, så försök att minska 7 dagar till 3 dagar i veckan och från 3 dagar till 1 dag i veckan så småningom. Trappa ner och ta långsamt några steg framåt. Och känner du som person att nej, men jag klarar inte av att äta lite av någonting, utan det blir ofta stora volymer. Fundera på vad finns det för annat livsmedel som jag kan äta istället för det där onyttiga då. Som ändå ger dig njutning och det som du eftertraktar. Fantastiskt. Då blir det en ny bättre verklighet, en ny bättre dag. Ja. Tusen tack och lycka till nu som matlagerska och som lärare och som professor. Tack så mycket. Alla roller i livet som inkluderar mat. Tack. Tack.